Yazidism eller Yazidism är en religion som länge funnits. Religionen är störst i Irak. Närmare 1 miljon yazider lever där. Och i Dalarna finns det omkring 900 bosatta yazider. Och bara i Borlänge finns det närmare 500 stycken. Under måndagskvällen firade yazidierna den tredagars fastan som ägde rum mellan den 14 och 16 december. Fastan är en gammal tradition som firas varje år. Ja, det är på kurdiska. Vi kallar roskatinik. Nej, först chavzilinik, roskatinik, zikhashinik. Och det är 3 dagar. Alla dag, varje dag har sitt namn. Det är fasta dagar, ja. Vilka fastar ni? Det är för fattiga och sen hur man känner när man är hungrig. Och samtidigt det var förut religiösa som brukar de här 3 dagarna, de ber till guden att skapa fred i världen. Och här ikväll firade över 200 personer fastan med musik, ringdans och mat. Det här heter kada på kurdiska. Vi gjorde den speciell kakor. Det är tårta, men det var inte speciellt som vi kan göra det hemma. Och den frukt.